i övrigt är det flygplanet likadant då, som har använts på de amerikanska fartygen. Men nu, varsågod. Finska flygplanet är ett
som sagt, finska flygvapnets inriktning förändrades för 10 år sedan när man har, genom att man har kompletterat med... Men det är inte bara den här maskinen, utan vi ska också se